Ah. Yay! Vi måste fixa det där. Hej och välkomna till en ny video på Vovve TV. Idag är Viggo, Love. Love. Hej. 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 Idag ska vi köra en 7 seconds challenge. Det är en video som har varit lite efterlängtad. Det var väl ett tips vi fick från GG Gamer. Elin i min klass, så shoutout som till henne. Som vi skulle göra en 7-second challenge och vi laddade ner. Ni kanske ser det på en bloopers-videon i slutet på den här videon när vi skulle spela in. När jag laddade ner en app på min mobil och det blev lite struligt för vi fattade inte engelska. Alltså inte för att alltså, vi är ganska duktiga på engelska. Ja, men då skrev jag såhär, det stod såhär. Förstår! Ni det så Hurricane, du från England, förstår du vad det betyder? Nej, jag tror fan inte att du förstår vad det betyder. Men till vår hjälp har vi fått hans brorsa August. Nej, Larsson. Larsson, August Larsson. Nej, bara Larsson. Okej, Larsson. Larsson har skrivit lappar, Larsson är vår praktik. Han är trash. Där är Larsson. Jag lägger in en bild där. Där är Larsson. Alltså inte Love, han var bakom bilden. Där var Larsson. Ja. Men jag hade tänkt att köra 7-second challenge och det står så här olika grejer man ska göra på 7 sekunder. Till exempel försöka klämma ut en bajskorv. Det ska man lyckas på 7 sekunder. Men vi tänkte i alla fall en liten idé för vi laddade ju ner den här 7-second challenge. Och här står det då, vet du det, som vi, Viggo Go. Så vi har skrivit så här Viggo Love. Så då kommer stå så här en grej som vi ska göra. Men istället trycker jag på go. Och sen drar vi en lapp. Och sen trycker vi på att den ska köra på 7 sekunder. Så har vi en timer. Men du måste trycka på det där först för att se liksom. Sådär. Och sen start. Okej, okay, jag öppnar lappen och läser upp den för dig. Om man trycker på start här, då kommer tingen att dra den. Okej. Jag får läsa. Okej, vänta. Jag är beredd. Okej, redo? Ja. Tre städer på A. Augsburg. Nej! Det är slut! Yay! Han fick en tumme ner. Jo, nummer tumme ner. Tumme ner, då får jag trycka på tumme ner. Så fort Lo var fel, han kan gå. Tumme upp, tumme upp. Okej, så får du läsa en lapp till mig. Vänta, det här förstår jag faktiskt. Men skit i den, skit i den. Det står såhär, name three of your friends efternamn. Alltså tre av dina vänners efternamn. Men det skiter mig. Ja. Okej, vänta, jag ska läsa för dig. Men tre ställer på A. Ja, i alla fall. Sju svenska djur. Orm, elefant, ditt häst, ko, katt, hund. Vad är det? Hur många skulle man räkna upp? Sju, jag tror det tog fem. Orm, elefant. Elefant. Men ormar finns ju. Ormar finns. Inte elefanter. Oh, men på så finns de ju typ. Ja, vi räknar med elefant. Elefant, hund, katt, häst och ko. Nära. Men du trycker på en tumme ner. Fan. Okej, okay, Viggo, go. Du ska ju läsa på lappen. Hur står det? Oj. Du har inte skrivit för svårt. Det här kommer bli väldigt svårt för dig. Okej, okay, redo? Mm. 11 gånger 8 plus 22 lika med. Starta. 11 gånger 8 plus 22. 120! Jag vet. Det är fel. Ska vi ta fram min räknare? Vi tar fram min räknare och kommer. Vänta. Vi kommer 8, vet du det? Det är 88. Vet jag. Det är det. Sen plus 22. Alltså 88. Och så blir det 2. 110 var det. Det var 110. Vänta, säg igen. Vänta, vi räknar ut på min räknare. 11 gånger 8. 11 gånger 8 är 88. 8. Är lika med 88. Plus 22 är lika med 110. Ja, den har räknat ut det. 22. Åh, men jag var nära! Ja, du var nära. Du var 10 ifrån. Jag förstår inte. Du hade någon jävla aning. Ja, det går inte så bra. Folk så skriver så svåra lappar. Ja. Okej, okay, vi är beredda. Är du beredd? Jag är beredd. Säg ja på fyra språk. Yes, ja. Jag måste... Ja då. Du får inte rätt för den. Jag får inte rätt för den var väldigt svår. Okej, nu måste du ge honom en tumme upp. För det var typ fyra språk.
Okej, Lova på en gång. Fan! Ingen fuskar. Bara, yes, yes, ja, ja. Ja. Okej. What the fuck? August! Men det ser vi står. I alla fall. Okej, okay, är du redo? Mm. Trash. Det är en blomma, jag lovar. Starta! Trash blomma. Trash. Ja. Det är rätt svar! Han hade ritat en blomma som man kan tolka som... Vad skrev han? Han bara, trash! Ja, bara, det är en blomma, jag lovar. Han sa ju att man skulle... Att man skulle göra så här, att man skulle göra grejerna. Ja. Ibland också. Ibland ska man göra någonting. Men hur fan ska man kunna göra trash? Man ska göra en blomma som är trash. Jag är trash! Alarm! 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 August sa att han skrev det där för att han orkade inte skriva alla lappar. Så han gjorde så. Och det säger att vi kan göra så här. Oj, vad ljus det blev. Nu var det ljus. Nu var det bra. Ja. Du var det röd. Det, vem är det? Det är Love. Jag ska kolla den. Okej. Okay. Nu drar vi lappen. Hoppas han inte har skrivit. Den där är bra. Vänta, är det någonting? Vänta, du får se. Är det någonting jag ska göra här uppe? Eller en fråga? Du ska gå ut. Du ska gå ut. På 7 sekunder. Ja, han ska springa ut. Vänta, okej. Okay. Vi klipper tills han ska gå ut på 7 sekunder. Det står här. Gå ut på 7 sekunder. Okej, okay, vi ses. Jag ska gå ut. Han går ner där. Och jag går och väntar på honom. Så det är bra. Snart kommer han. Där ute. Han kommer klippa ut där. Ute. Ja! Vad är det? Jag springer! Jag klarar det! Jag klarar det! Nej! Jag fick på 9 sekunder. Fan! Det är fel i systemet. Ja, det gick nästan bra. Det var fel i systemet. Så. Det var fel i systemet. Jag borde egentligen få rätt för det. Nu är det min tur. Men vad tackar du på för svar? Ja, det blir ju ner. Fan. Men det var faktiskt fel, för han skulle säga så. Men jag var inte redo, jag stod och filmade dig. Okej, okay, här. Vad har du? Lova 1. Och du har 0. 0, ha. Vänta. Aj, den här är rolig. Okej. Okay. Mm. Är du redo? Ja. Vänta, jag måste ställa mig upp. Vadå? Där med stor... Sitt kvar. Okej. Okay. Ta din motståndare på huvudet. Motståndaren ska hindra dig. Nej! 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 Tiden tog slut! Oh. Jag klarar mig! Fuck off! Åh, oh, fan! Förlåt, Kajsa, för att jag var inne i ditt rum. Det är sånt som händer ibland. Gusigang. Det är ju bra för barn. Vi är barn, men chef. Okej, nu lovar. Så, du var tvungen att avbryta. Nej, det händer lite grejer. Sådär. Oj. Ja, vi fick det igen. Nu ska jag läsa en lapp för Love och det står... Vänta. Är det någonting som jag måste röra på mig eller inte? Ja, du måste röra på dig. Okej. Så vi får... Är det mycket rörelse? Jag ska börja med att ta av er den här. Men vad ska jag göra? Ska jag brusa ner dig? Okej, okay, jag ska läsa på lappen. Ja. Det står... Byt tröja! Vi ska byta tröja! Fattar du? Ja. Nämn 3 planeter står det på den här. Pluto, Mars och jorden. Käft. Pluto är ingen planet. Merkurius! Okej, okay, du behöver inte röra på dig så du kan lägga ner den där på bordet. Ja. Okej. Okay. 5 transportmedel.
Bil, buss, båt, lågbil, husvagn. Husvagn är inte transportmedel. Husvagn är inte transportmedel. Vänta, hur många så? Jag sa bil, buss, båt, bil, buss, båt, lådbil och husvagn, sa du. Jag skulle säga husbil, jag menar husbil. Ja, men husbil sa du inte. Nej, jag vet. Jag skulle, tumma ner. Ja, du får ju bli tumma ner. Ja, du får bli tumma ner. Dra en lapp till lovet. Hur många? Du har ett rätt. Jag har ett rätt. Mm. Okej. Okay. Hur många har du rätt då? Jag tror inte du kommer klara det här. Ja, vad är det? Måste jag röra på mig? Nej. Nämn 6 länder i Norden och det finns bara 5. Okej. Sverige, Danmark, Norge, Finland, Island. Sen... Jo, det är Finland. Nej. Jo, du kunde sagt vad jag tänker. Man kan ju säga så här, till exempel Färöarna, för det tillhör ju Danmark och det är ett eget land. Ja, men det gills. Jag måste få rätt på den. Nej. Men det tillhör Danmark. Jag får tummen upp. Jag hade rätt. Går och frågar August. Men appen stod att jag hade rätt. August. Varför? Skit i blixtfan. Varför skrev du 6 länder och bara finns 5 i Norden? Men jag kom på tips att han kunde sagt Grönland och Färöarna. Ja, men däremot så att jag hade jag redan råkat trycka på tummen upp. Han fuskar. Nej. Så okej, du. Nej, men det är jag som ska dra. Okej, kom. Behöver jag röra på mig? Jag vet inte, jag har inte kollat det. Jag vet. Ja, du behöver röra på dig. Åh, oh, nej! Nej! Okej, är du redo? Jag kan trycka på starten nu. Okej. För den här är ganska... Tryck på den här, pappa. Jag kanske du behöver dina händer. Stå på händen! Start. Jag skojar på händer! Ingen sa! Han fick bra! Ser ni mig? Okej, bra. Då går vi nästa fråga. Jag står på händer. Ingen klart, man fick luta. Sista lappen! Är det det nu? Ja. Men nej, för jag tycker att det borde stå 1-1. För du borde inte få rätt för den där länderna i Norden. För om man säger, kommentera ner om ni tycker att man kunde ha sagt Färöarna och Grönland. Men jag bytte ju faktiskt tröja, så fick jag inte på mig tröjan helt. Men det är typ, den borde jag också fått rätt. Nej! Jag till mig på din kudde! Nej, så jag tycker den sista lappen. Så jag tycker det borde stå 1-1. Om du sätter den här, då vinner du. Så jag tycker faktiskt att det borde stå 1-1. För du kunde ha sagt Grönland då. Nej, nu sätter du inte behöver röra på mig. Okej, nu kommer sista lappen. Och fan, jag vet att Love kommer vinna. För det står Rose Allan Ballashow. Alla Ballashow är dåliga. De suger massa grejer som inte får sägas på YouTube. För då får man strike. Det var Rose! Jag tycker på tummen upp! Tummen upp! Jo, där var det då. Nu kommer min pappa. Så vi säger tack och hej då. Syns nästa video. Hej, hej. Jag vann, hej då. Vi ser om jag hade rätt på den där med det. Jo, nej!